Hey, son. Tja! I den här vloggen, oj, ni är lite sneda. I den här vloggen så kommer det vara egentligen bara två saker. Nummer ett är Nikgymnasternas uppvisning som var egentligen förra veckan men har inte hunnit lägga upp den. Och en annan är ett lite mer förklaring på julkalender 2017 med Pradip, om ni inte har sett den. Så kolla på det. Så ja, i alla fall. Det är vi, Synsson, jag och en annan grupp. Eller några elever i den gruppen. Som brukar träna på fredagar. Och vi satt ihop en liten show. Och här kommer den.
Tillbaks till min lägenhet igen. Hoppas ni gillade uppvisningsvideon. Vi körde måndag, tisdag, onsdag. Tre olika uppvisningar. Liksom på, en på måndag, en på tisdag, en på onsdag. Och sen så blev det, det var typ olika antal deltagare eller elever som var med. Varje dag nästan. Eller det var för sig varje dag. Det var lite olika. Vissa var kvar måndag, tisdag, onsdag. Men det var några som liksom kunde bara komma på måndag. Eller kunde bara komma på onsdag till exempel. Men det blev så bra som det kunde bli. Nu sitter jag här och redigerar min julkalender 2017 med Prady. Om ni inte har sett den så klicka här uppe. Eller så kommer jag också lägga det på beskrivning här under. Det som händer egentligen det är att jag varje dag till 24 december kommer jag ge er en utmaning som ni ska göra. Så om det är en bild till exempel som ni ska göra. Till exempel att det finns en, vad är det? Trean eller fyran är att man ska rita en snögubbe. Då räcker det egentligen. Ta kort på det här, lägga upp det i Instagram. Och sen så hashtagga julkalender 2017. Men om det är till exempel en video. Då behöver man ju själv filma sig själv göra det. Till exempel en barnflip som vi hade för inte så länge sedan heller. Och då filmar man. Och lägger upp det på Instagram, hashtagga julkalender 2017 med Pradip. Eller så kan man också lägga upp det på Facebook. Och sen så till den videon, till den utmaningen kan man liksom svara på kommentarsfältet genom att kopiera länk till sin video och klistra in det. Eller bara att man liksom skriver att jag har gjort det, kolla in det på min kanal till exempel. Så kommer jag kolla in det. Ja, oavsett om man klarar av det eller inte så tror jag att det bästa är att man försöker klara så mycket som möjligt, att man försöker, att man testar, det räknas också. Så oavsett vad som än kommer på utmaningar på julkalender 2017 med Pradip, så vill jag att ni försöker. Det var nog allt för den här bloggen, den här veckan. Vi ses snart igen.